Hejsan, jag heter Emilia Amper och jag är nyckelharpist, kompositör och sångerska. Och jag har den stora äran och glädjen att få vara en av årets artister på Vinterfestspill i Bergstaden 17-20 mars. Nu ska jag spela en liten bit av min coronalåt, Stora längtans polska. Vi ses 17-20 mars på Röros.